Här idag så tittar vi på både bakåt, men vi tittar på vad andra förbund tycker om oss. Vi tittar också på vad vi själva tycker om oss. Framtiden. För även om vi har haft fokuskorpen 2012-2018, så kommer ju inte det att stanna där. Vi behöver fortsätta att jobba. Vi vill ju vara ligga i framkant som idrottsförbund. Det handlar ju väldigt tydligt och klart om hur mår korpen egentligen. Vi har ju tagit oss an det uppdraget genom att titta dels utifrån ett externt perspektiv och även ett internt perspektiv. Så att vi har valt att intervjua ett antal personer från framförallt olika specialidrottsförbund för att se vad tycker de här olika specialidrottsförbunden om korpen. Den resa som de själva är inne i och hur den resan påverkar korpen också. Men vi har också tagit ett internt perspektiv då, där vi har pratat med olika korpföreningar för att få reda på lite olika resor. Hur går det till i en korpförening? Vad är det som gör att en korpförening kanske lyckas bättre än andra? Ja, men korpen har en viktig roll att fylla. Man har ett jätteviktigt uppdrag i att få folk att idrotta hela livet. Man har en bra bredd i erbjudandet. Men samtidigt så är man lite osäker kring korpens roll. Var man är nu och var man är på väg någonstans. Framförallt då givet de förändringarna som sker inom svensk idrott. Så går det ju på ett spektrum där korpen kanske egentligen inte har någon egen roll utan har en möjliggörande roll i de andra specialidrottsförbunden till att ja, men korpen, de har ett viktigt erbjudande, de ska stå på barrikaderna och föra ut folkhälsoperspektivet. Korpen mår bra utifrån ett internt perspektiv och det tycker jag på något sätt genomstrålar också. Det man kan se dock, det är ju att olika föreningar tar olika grepp på sin egen verksamhet och hur de ska ta sig framåt. Vissa trycker väldigt mycket på vi måste vara kvalitativa för att kunna konkurrera med den kommersiella marknaden. Jag har fått väldigt mycket kunskapsutveckling, mycket information, mycket hur man skulle kunna använda av de resurser som finns på Riks. Så det välkomnar jag väldigt mycket helt enkelt. Jag tycker den här bilden som Vergenta målar upp här är jätteintressant att ta del av. Hur andra idrotter ser på oss och vår roll inom idrotten, den är ju både bra och dålig att höra tycker jag. Så den är spännande och även att hur vi uppfattas inte bara av andra idrotter utan även av medlemmar, den är också viktig att ta till sig tycker jag. Vilken härlig helg vi har haft. Jag känner mig jätteinspirerad och engagerad. Vi har varit så många som har jobbat för korpens utveckling och det känns härligt att vi alla vill samma sak. Eller vill och vill samma sak, det är väl inte säkert heller. Vi har ju lyssnat in vad folk vill i det. Vi har också fått lyssna på det här med strategi 2025, Riksidrottsförbundets strategi, som kommer påverka oss väldigt mycket. Det är därför också vi kallar vårt utvecklingsarbete, som vi egentligen inte har döpt till Korpen 2025, men det har ju det arbetsnamnet. För att det påverkar oss väldigt mycket. Vergentas, som deras dragning av hur det ser ut i omvärlden, fick också igång tankeverksamheten hos många av oss. Där vi ser både styrkor och svagheter. Det kommer vi att ta med oss i styrelsen och vi kommer att fortsätta jobba med det och vi kommer att ha fortsatt dialogmöte kring det här. Går vi då vidare i det här? Det handlar ju om att liksom fundera på de strategiska valen. Liksom, vad är det vi vill visa fram?
Och hur ska vi då göra det? Det här behöver vi fundera, bryta och bända. Men vi ska ju ha ett förslag till förbundsmötet 2018, så att det brådskar ju lite grann också. Men vi ska försöka få en dialog kring det. Jag känner bara framtidshopp och tro. Jag är helt övertygad om att det här kommer att bli jättebra.